Välkomna hit, jag heter Helena Hjärta och chefredaktör på tidningen Journalisten. Och vi har det här seminariet tillsammans med Journalistförbundet. Och orsaken till att vi ska prata yttrandefrihet är förstås att vi uppmärksammar att tryckfrihetsförordningen fyller 250 år i år. Och vi ska diskutera om de utmaningar som yttrandefriheten står inför idag och hur vi ska arbeta för att få en ansvarig publicistisk hållning i de nya medierna och i förstås de traditionella medierna. Vi har en väldigt namnkunnig panel hos oss som jag alldeles strax ska presentera. Jag vill bara att alla ska veta att vi också filmar det här och kommer lägga ut på journalisten.se ikväll. Vi har alltså en panel som består av Björn Lövdahl som är programdirektör på Sveriges Radio. Martin Schori som är författare och journalist till boken Online Only och har alltså studerat särskilt den nya journalistrollen. Vi har Jeanette Gustafsdotter som är vd på Tidningsutgivarna. Vi har Ola Sigvardsson som är allmänhetens pressombudsman. Och längst bort finns en Björn till som heter Häger i efternamn och är ordförande i Publicistklubben. Vi ska börja med en runda där alla ska få berätta om de utmaningar som finns mot yttrandefriheten. Vi börjar med Björn och så går vi bara vägen bort till nästa Björn. Ja, tack så mycket. Jag har identifierat 6 hot mot yttrandefriheten. Jag tänkte tala lite om dem. Och jag tycker att den främsta utmaningen eller det största hotet mot yttrandefriheten är bristen på kunskap och intresse för vad yttrandefrihet är bra för överhuvudtaget. I den polariserade värld som vi lever nu så är den egna åsikten så himla kär och det egna intresset står i centrum och då vill man inte höra någon sorts opartiskt eller balanserat eller sakligt informationsflöde utan man vill höra det man vill höra och det ska stämma med vad man tycker. Och i spåren av det här så finns det ett växande ointresse för att sätta sig in i mer komplexa frågor som vårt allt mer komplexa samhälle genererar. Och när man fjärmar sig från det och bara vill höra eller säga det som leder till enkla och snabba lösningar så får hela publicistiken och yttrandefriheten problem. För att yttrandefriheten föddes ju som en funktion i ett samhällsbygge som senare utvecklades till något man kan kalla för demokrati. Alltså yttrandefriheten kom först, demokratin kom sen. Och det säger någonting om hur viktigt det är med yttrandefriheten. Och det här var ju något som grekerna skapade åt oss. Jag menar, man ville ta reda på hur fasen får man staten att funka bättre. Ja, men vi frågar folk. Vi ber dem säga sanningen. Så byggde man ett bättre samhälle. Ur det föddes liksom idén om yttrandefriheten och därefter demokratin. Och det här synsättet att analysera verkligheten. Att titta på verkligheten och försöka hitta sanna svar på hur tillvaron faktiskt är beskaffad. Det är ju grunden till yttrandefriheten som också är grunden till både demokrati och ekonomisk och humanistisk utveckling på det stora hela. Och den här sanningslängtan som det på något sätt föder i iven att skapa ett bättre samhälle, när den krymper så krymper också yttrandefriheten. Sen finns det ju mer konkreta hot. Det här är själva grunden som jag ser det, att liksom kunskapen om varför yttrandefriheten behövs klenare idag än tidigare. Sen har vi ju globala hot, alltså där ute i världen där det råder krig och allmänt elände, där journalister mer och mer blir måltavlor. Tidigare var det ju så att man var beroende av journalister för att förmedla bilden oavsett vilket intresse man hade. Idag är det ju så att varje maktcentra vill sätta den egna agendan. Man vill inte ha fram en opartisk bild, man vill ha fram en specifik bild. Och det gör att journalister blir måltavlor och det dör över 100 journalister runt om i världen varje år. Självklart är detta ett gigantiskt hot mot yttrandefriheten. Vi får inte veta vad det är som händer. Därför att bilderna och konflikterna sätts av de som är inblandade i konflikterna. Ett annat hot på den europeiska nivån är ju en utveckling som vi ser i östra Europa där man i Polen, i Tjeckien, i Ungern och Kroatien visar en mer och mer auktoritär syn och en mindre tillitsfull inställning till ett fritt åsiktsbildande. Där public service på många håll tas över och istället för att granska makten blir de uttryck för makten. Och självklart är de tendenserna också stora hot mot yttrandefriheten.
Och här hemma har vi också hot mot yttrandefriheten genom hat, hot, trakasserier och en massa elände som drabbar journalister som försöker göra sitt jobb. En tredjedel av alla journalister, enligt en undersökning vi pratade om igår, är utsatta för olika hot och hatattacker. Och det här gör ju att klimatet kring det här fria åsiktsutbytet som ett bra samhälle är beroende av, det håller på att förgiftas, åtminstone till en del. Och dialogen i samhället krymper. Hatarna och hotarna, de saknar förståelse och respekt för hur den här diskussionen behöver vara i samhället. De krymper ner den bild som journalister förmedlar av samhället, även om det fortfarande är så att väldigt många tål hot och tål hat och inte låter sig påverka, så är det ändå så att någonstans i marginalen så minskas yttrandefriheten av det här. Och det intressanta med de här är ju att de hatarna och hotarna, de är ju inte med i diskussionen så speciellt öppet. De finns inte så mycket, de låter inte och de syns inte. De skickar bara anonyma meddelanden, och det är också liksom ett sätt att visa att man står utanför det här vackra, fina, ideala samhällsbygget som jag tror att de flesta av oss är ute efter. Och de visar genom sitt beteende på det sättet vad det är de står för. Vet du vad? Ja, det var väldigt många punkter kvar. Nej, jag har två korta kvar. Va? Och jag tror att det finns två hot till som man ändå behöver nämna. Och det ena är ju att balansen mellan hur många journalister som finns och hur många som fabricerar budskap. Det vill säga hur många jobbar med att producera information och tillrättalagd information. Finns det i förhållande till hur många journalister vi är? Det är också ett stort och växande problem när medierna sakta krymper. Och jag tror också att det sista problemet är ju rädslan i sig. Att alla de här sakerna som är hot mot journalistiken gör att vi blir rädda. Och där har ju vi som är mediearbetsgivare en gigantisk uppgift att stå upp för det här och klara av att jobba med våra medarbetare, ge dem stöd och ha säkerhetsarbete som gör att de faktiskt vågar fortsätta sitt jobb. Tack. Jag undrar om det finns någonting kvar för er andra att ta upp vad det gäller hot mot yttrandefriheten. Vi får snart veta. Martin? Ja, men precis. Det var ju en uttömmande... Ja, så nu kan vi gå hem. Ja. Tack. Jag hade faktiskt också identifierat exakt sex hot, och de var väl hyfsat lika dina, så jag tänker nog att jag kanske inte ska dra alla de här. En grej som jag vill lägga till kanske är just, alltså jag hade också verkligen tänkt på det här med hat och hot mot i princip alla som liksom vill, alltså om man idag ska delta i något slags offentligt samtal så är det ju det man får utstå. Och därför tycker jag liksom att det är väldigt, som Björn sa här, att det kommer liksom hela tiden nya undersökningar som visar hur allvarlig hotbilden är mot journalister. Därför tycker jag att det är väldigt konstigt och liksom beyond skamligt att Almedalen här liksom pressakkrediterar folk från Avpixlat, som är liksom någon slags samlingspunkt och härförare i det här kriget mot journalister och medier som de ägnar sig åt. Så att det tycker jag är väldigt märkligt att de gör, helt enkelt. Jag tror inte jag ska säga så mycket mer för att det blir bara upprepning, men jag lämnar över stafettpinnen här. Tack. Ja, det är klart att det blir upprepning, men repetition är kunskapens moder, så det gör jag gärna. Det som är dock någonting som man också måste våga prata om är ju pengar. Och får vi inte läsare, titta och lyssna och betala för journalistik utan att tycka att allt ska vara gratis, då kommer dagspress och andra aktörer att försvinna, och det är också ett hot mot yttrandefriheten. Vi har pratat om här hot och hat som är eller riktas mot mediehus och medarbetare. Där kan vi se att under de senaste 12 månaderna så har 33% hotats, och det leder till, så är det, de säger det själva även om man står ut med mycket hot och hat, till en form av självcensur. Framförallt inom lokalpressen. Man känner den som hotar, man träffar den pika, de känner ens barn. Det blir inte lika lätt att gå in och
skriva på samma sätt som man kanske gjorde innan hoten kom. Kvinnor säger också att de börjar fundera på att lämna yrket eftersom de hotas och hatas så mycket mer. Har vi också sett i våra senaste undersökningar. Och det tycker jag också är en stor hot mot yttrandefriheten. Vi har de digitala IT-attackerna. Det är också en modernt hot som är mot yttrandefriheten. Vi har sist men inte minst misstroende mot mediekåren, det vill säga att man säger att medierna ljuger. Det är också en form av hot. Sammantaget allt detta gör att då skriker man lagstiftning. Och då blir det också en form av hot, för då blir det svårare att hitta balansen mellan personlig integritet och yttrandefriheten. Tack. Ja, precis där du slutade. Det var det jag tänkte prata om också. För det var en perfekt överlämning. Jag har då reflekterat just över alla de förslag som finns kring olika begränsande lagar på när det gäller offentlighetsprincipen och när det gäller den personliga integriteten till exempel. Och jag tycker det är väldigt, väldigt oroande. Därför att, inte minst därför att det är någon form av de små stegens tyranni. Att en liten förändring av lagen eller en liten begränsning av yttrande- och tryckfrihet, det gör väl kanske inte så mycket. Nej, kanske inte. Men en till och en till och en till, så plötsligt har det betydelse. Jag hörde en gång en talare som jämförde de här situationerna med att koka en groda. Om man tar en groda och kastar ner den i kokande vatten, så kommer den bara skutta ur, därför den känner att det är farligt att befinna sig där. Men släpper man ner grodan i kallt vatten och börjar värma på, så märker grodan ingenting förrän det är för sent. Och det är väl lite grann där vi befinner oss. Att det är väldigt bra att vi kan ha den här diskussionen, inte minst här offentligt idag, medan vattnet inte är allt för varmt. När vi för den här diskussionen så tror jag också att det är viktigt att tänka på att de som driver de här förändringarna i lagstiftning, det är liksom inga onda krafter, det är inga totalitära krafter som i så många andra länder i världen där regimen vill ta bort yttrandefriheten för att så att säga slippa kritik mot hur man regerar. Utan i Sverige idag när de här frågorna väcks, så väcks de av princip av goda krafter. Det är politiker, det är jurister, det är människor som har blivit utsatta för hot och hat på nätet till exempel, som vill hitta ett sätt att via lagstiftning skydda enskilda människor från kränkningar. Och det kan man inte säga annat än att det är en god tanke. Problemet är ju bara det att det har ett pris. Det är inte gratis. Om man höjer skyddet för integriteten till exempel, för det är i första hand det som jag talar om. Om man höjer skyddet för integriteten, så är det faktiskt samtidigt så att man minskar utrymmet för allas frihet att yttra sig och skriva. Det är kommunicerande kärl och det är någonting som man måste ha i åtanke när vi talar om detta. Därför, och eftersom det är på det viset, så tror jag ju då, om man ska kanske föregripa en liten smula av det vi ska prata om här sen, att det pressetiska systemet då, som jag representerar, det vill säga självreglering, har en ljus framtid. Därför att lagreglering av frågor kring personlig integritet är ett mycket klumpigt instrument där man riskerar att samtidigt som man räddar vissa saker förlora andra. Så att hur vi ska utveckla det pressetiska systemet hoppas jag att vi kan återkomma till lite senare. Mm. Det ska vi. Varsågod Björn. 3 minuter, jag sätter klockan nu. Jag tror att man, om man ska vara allvarlig och prata om det här, så tror jag att om man vill vara dystopisk, att man kan se en perfekt storm när det gäller yttrandefriheten, alltså i någon slags negativ mening då förstås. Då är det 3 saker som händer på olika håll. Det har branschen själv, där det händer massor av saker nu. På grund av att annonserna går till Facebook och Google, man har svårt att hitta affärsmodeller, det är tidningskris, redaktioner läggs ner. Och flera som jag pratar med som jobbar i lokalpress, de säger publicisterna är inte kvar, nu är det ekonomerna som bestämmer. Och det är kvartalsrapporterna som bestämmer. Och allt fler talar nu om branded content och native advertising. Det är för att man måste få in annonsörerna i själva innehållet. Och jag är extremt oroad över den utvecklingen. Vi har pratat om textreklam förut. Det här är en ny form och det är då att sälja ut det som egentligen är grunden för journalistik. Sen kan man också se att kan man se då när man börjar jaga vinster och sådär, att man går mer mot det populistiska. Det ska vara mer sånt enkla frågor fram och tillbaka.
Jag hörde någon historia då i England nu efter Brexit. Något distrikt i södra England där någon sa liksom, hallå, vadå? Blev vi av med jordbruksbidragen nu? Det var ingen som hade talat om det för oss. Och plötsligt så kom de på att det kanske inte var så smart att rösta som de gjorde. Och sånt. Det handlar om en slags, var finns folkbildningen? Om den finns. Sen den andra punkten är... Vad sa du det sista? Folkbildning. Folkbildning i relation till populism och att man ska försvara kvalitetsjournalistik i det här. Sen en annan punkt som jag tänkte bara nämna snabbt och det är omvärlden i olika meningar. Vi har en omvärld i Europa. Det nämndes här, vi kan nämna Turkiet, vi kan nämna Ungern, vi kan nämna en massa av länder, Polen, Ryssland. Och det talas om en smittoeffekt i de här länderna. Det är också så att de här länderna har makt att påverka EU. Det kan man ju se Turkiet till exempel som ett tydligt exempel på. Och hur den inskränkta yttrandefriheten i de här länderna kryper allt närmare oss. Sen har vi en omvärld i Sverige också, där utanför medierna, där Martin nämnde Avpixlat och så, där allt fler som står utanför OLAs system, det pressetiska systemet, utmanar systemet eller utmanar och därmed också provocerar lagstiftarna genom att publicera namn och sånt där. Och plötsligt så har vi kanske förlorat poängen som vi har med det pressetiska systemet, att vi har en självreglering, att vi tar ett yrkesansvar, och plötsligt så har man provocerat lagstiftarna till att stifta lagar som kan få effekter som inte vi vill ha. Och det är det tredje, staten. Att staten samtidigt då, som vi har den här påverkan från omvärlden i små, små steg, det nämndes också här, i små, små steg. Det är ju, har ni någon hört talas om någon lag som har öppnat för mera öppenhet? Hela tiden så kommer det små, små lagar som hela tiden täpper till när det gäller offentlighetsprincipen. Vi har det senaste nu som kommer att få ganska stor effekt. Det är en liten, liten utredning, lite diskret, några frågor om sekretess heter den, som kommer att påverka förutsättningarna för undersökande journalistik i kommunerna när det blir hemligt vad de har för personnummer och sådär. Så det är väl min perfekta storm. Staten, omvärlden och branschen. Och jag tänkte avsluta med den här. Jag har stor respekt för Ola som jag tycker är en av de klokaste personerna jag vet. Men den där grodan, det där är faktiskt en myt som odlas av sådana här konsultsektorn. Därför att grodan hoppar ut ur vattnet när det blir för varmt. Och min tes här är att jag tycker att det är dags att börja hoppa ut ur vattnet. Tack för mig. Jag tänkte också korrigera Ola med just den här myten om grodan. Men å andra sidan, det är en vacker bild. Ja. Men det här var ju en hoppingivande bild. Ja, hoppingivande. Ja. Ja. Det var ingen groda i alla fall. Nej. Vi ska alla som står här representerar ju de ansvarsfulla medierna som tar ett ansvar för vad man publicerar och inte publicerar. Frågan är då hur det kommer att bli i framtiden. Ni har tagit upp massor med problem som finns idag. Men vad kommer att ske sedan? Jag vet att Ola har funderat mycket på de här nya oansvariga medierna. Hur ska man få dem ansvariga? Och det räcker inte med att man idag diskuterar ju att ta in etermedia in i det pressetiska självsanerande systemet. Utan du vill utveckla det ännu mer. Ja, jag tror att för att ett sådant system som vi har i Sverige ska fungera så måste det utvecklas i takt med medieutvecklingen. Men när du pratar om Avpixlat och den typen av sajter så tror jag inte att det är de som är målgruppen. Det är inte de som vi var in för, de vill inte delta i den här typen av verksamhet. Men om de skulle vilja? Ja, jag menar, det finns den typen av sajter som är medlemmar i systemet idag. En som heter Nyheter idag till exempel, framförallt. Utan vad jag menar är utmaningen för systemet är att hitta ett sätt att engagera alla de online-operationer som finns där ute som är seriösa och som är ute i någon form av informationssyfte och alltså är nya, inte finns med på den gamla mediekartan men ändå agerar på ett ungefär liknande sätt. Jag tror att det är en helt avgörande fråga att man hittar former för att organisera dem och få dem att vilja delta i ett självreglerande arbete. Jag tänkte, Jeanette, hur är det med, är det så att publicisterna har ersatts av ekonomer och kommer det i så fall leda till att även ansvariga medier blir mindre ansvariga? Jag tycker absolut inte att de har ersatts av ekonomer. Jag tycker det finns fortsatt väldigt bra journalistik och väldigt viktig journalistik. Nu det var inte riktigt samma sak. Nej, men när vi kan titta till exempel, man brukar alltid skilja på kvällstidningarna och
annonser, spelannonser och allt vad det nu är. Just nu har de en serie som jag tycker är oerhört viktig som heter Utanförskapet. Så nog tusan finns det andra fortfarande. Men det är ju ett problem att intäkterna sjunker. Det är ju ett problem att läsarna inte vill betala för journalistik. Och det är ju det jag sa inledningsvis, att det är en oerhört stor utmaning. Och det är ju lätt att säga att ja, men nu är det ekonomerna som tar över. Så är det inte. Men jag skulle vilja efterlysa en debatt där man landar i, men vad gör vi då? Alltså, hur ska vi få läsare att förstå att de ska betala? Ja, hur kommer det bli i framtiden? Ja, kommer det finnas? Det är oerhört svårt. Alltså, den som kan lösa det, den är värd väldigt mycket, det kan jag säga. Jag tror att det är också helt, det är också väldigt olikt beroende på var man befinner sig i Sverige. Alltså, vilken lokalt, är det en lokaltidning? Är det en rikstidning? Var ligger den någonstans? Så det varierar. Då får vi nästan gå in till varje enskilt nummer, eller rättare sagt titel, för att kunna svara på det. Nu har vi lite dystopiska utmaningar som vi har gått igenom. Men Martin, du har inte, delar inte alls den bilden. Nej, men ursäkta. Jag tror att det är ganska bra att det kommer in lite ekonomer och folk från andra. Alltså, om det är någonting som liksom journalister bör göra, som jag tror har hämmat oss jättemycket, det är att vi har suttit och tänkt att vi är de enda som kan göra det här. Vi är de enda som fattar det här. Det finns ju till exempel otroligt mycket kunskap om hur man får liksom genomslag för viktiga stories som man absolut inte använder och i alla fall inte har använt, alltså i form av data till exempel. Det tycker jag är på gränsen till oansvarigt att vi liksom inte har använt, utan vi har suttit på och liksom gjort journalistik på samma sätt som vi har gjort i hundratals år, och sen har vi tänkt att liksom, då får väl folk komma till oss. För det här är viktigt. Och liksom man har inte ansträngt sig speciellt mycket för att nå ut. Liksom. Och jag tror att vi är... Det här har ju varit väldigt mörkt. Och det tror jag är ett annat problem. Vi har gjort det här, som jag sa, i många hundra år. Vi kan journalistik. Sen finns det andra saker vi kanske inte gör. Men vi har, är lika bra på helt enkelt. Men vi har ju också ett otroligt dåligt självförtroende. Vi är helt besatta av vår egen död. Vår bransch egen död. Vi får panik när Facebook skruvar lite på en algoritm. Alla bilder i din tidning, då ser alla ledsna ut. Det är alltid något hemskt som har hänt. I min tidning? Ja. Och, det är, och vi får också panik när det startas sajter som driver liksom en extremt amatörmässig och inte alls ens journalistik. Då får vi också panik när vi utmanas av dem. Jag tycker att vi borde liksom gå lite på offensiven och så här, fan, vi kan det här, vi är bra på det här, och förklara hur, vad fyller vi för syfte? Hur kan det komma sig att det finns otroligt många människor som inte vet, alltså som inte kan se skillnad mellan censur och pressetik och så här. Vi får väl bli bättre på att förklara liksom. Det, då tror jag att mycket av det här kommer att lösa sig. Vi säger folk vill inte betala för vår journalistik. Vi kanske borde göra journalistik som är mer anpassad till den nya verkligheten. Då kanske man vill betala för journalistik. Men tillsammans då med sådana som är experter på andra delar utav medierna? Ja, varför inte liksom? Vi har inte mycket att förlora på att testa. Jag håller helt och hållet med dig där, och framförallt så jag håller inte med dig allt du säger, så är det. Jag håller med dig i mycket av det du säger, men jag är också väldigt, väldigt trött på att vi är väldigt bra på att prata om hur dåligt det går. Vi är också väldigt bra på att prata om just ord som död, pappersdöd, tidningsdöd, istället för att prata om, jag kom från ett annat seminarium nu, att 5,5 miljoner människor läser faktiskt dagstidningen varje dag. Av dem läser 4,4 det i tryckt. Alltså, det är ändå fantastiskt. Vi har 50% av hushållen fortfarande som har en tidning. Och sen dessutom lyssnar man på radio och man har en räckvidd som är fantastisk när det gäller det digitala. Jag tror vi måste börja vända på hela kuttingen och prata om att det är faktiskt imponerande. Sverige är ledande när det gäller detta. Nej, men det finns något gott i alla de här utmaningarna. Jag håller med Martin faktiskt. Jag tror att det är nog ganska bra att de etablerade medierna, som jag själv i allra högsta grad tillhör,
känner sig lite hotade och utsatta. För jag tycker att man ser redan nu spår till det. Journalistiken utvecklas väl i Sverige idag. Det berättas en massa himla bra historier. Och sen är det säkert så, Martin, att de behöver kanske berättas på lite andra sätt. De behöver stå på fler ben. Men jag vägrar tro att journalistiken är så hotad att den dör. För jag tror fortfarande att även om jag själv spred en massa och väldigt långrandigt dystopier om hot och så tror jag ändå att det är som Jeanette säger, jag menar, 5-6 miljoner läser tidningar, 5-6 miljoner lyssnar på radio varje dag. Helt vanlig jäkla radio. Det tycker jag gör att man ändå kan tänka sig att den goda journalistiken har ändå möjlighet att överleva. Sen finns det ett helvete i vissa delar av branschen. Men jag menar, olika branscher går igenom kriser och överlever dem och kommer ut på ett nytt sätt. Så att jag tror faktiskt att man ska tro på journalistiken, därför att människor tillbaka till yttrandefriheten och grekerna. Folk vill veta hur det ligger till. Björn, jag vet att du igår i ett seminarium pratade just om tidningsdöden. Ska du sluta säga det? Nej, men branschen, det betyder inte att medierna dör eller att nyhetsrapporteringen dör, men kanske branschen dör. Och det är dess eget fel. Faktiskt. Jo, men det, på ett sätt så är det faktiskt det. För att någon sa här att folk vill inte betala för journalistik. Att det är en lite tidig slutsats att dra. Men ta vilken produkt som helst. Där man tredubblar priset på produkten. Vilket har hänt med tidningsprenumerationer. Inflationsjusterat. Samtidigt har man försämrat innehållet genom att mer eller mindre lokalbevakning, bla bla bla. Och samtidigt har man skänkt bort hela innehållet gratis på nätet vid sidan av. Och så undrar man, okej, det gick lite sämre här. Det är bara de lite äldre som är kvar och läser den här tidningen. Men man kan vända på det också och säga så här att ja, är det så dystert då? Nej, det kanske det inte är. Jag kommer att vara webbchef, Sveriges Radios första webbchef, det var jag. Och då när vi skulle starta internet på Sveriges Radio, det var inte Björn, men det var andra chefer som sa, internet, ska vi vara med där? Vi har ju DAB. Och det gick ju som det gick med det. Vi har ju DAB. Ja, vi har ju DAB, digital radio. Det, ja, det var någonting som man trodde skulle komma. Och så sen satsade vi internet. Och jag ska säga att perspektivet här är ju, nu ska jag bli svulstig, alltså, det här är ju den största revolutionen som vi kommer att vara med om i vår livstid när det gäller yttrandefrihet. Och den är positiv. Men det är inte, kanske inte positivt för Jeanettes bransch, kanske, men det är positivt för alltså, det här är större än tryckpressen. För första gången så ligger produktionsmedlen i händerna på massorna. Vem som helst som har tillgång till en dator kan publicera sig till världen. Det har inte funnits någonsin förut i världshistorien en sån sak. Och det här innebär också att branschen får passa sig. De här unga studenterna som vi utbildar på JMK nu, de kan med hemma vid sin dator göra en radiopodd som mycket väl konkurrerar med Björn Lövdals radioprogram och hitta finansieringar för det. De kan göra egna tidningar som fyller upp där de andra tidningarna inte fyller sitt uppdrag. Så att på sätt och vis är vi inne i den största yttrandefrihetsrevolutionen. Och det här är otroligt häftigt. Här kan vi berätta om för våra barnbarn. Jag var med när det började. Jag tänkte att vi nu släpper in lite frågor från publiken. Och sen så ska vi avsluta seminariet med att sammanfatta de lösningar som vi ser inför framtiden. Har vi någon fråga från publiken? Där nere ser jag en man som sträcker upp handen. Hej, Mattias Seros, Uppsala universitet. Först en reflektion och sen en fråga. Jag tänker att det är bra att skilja på branschproblemen och hoten mot yttrandefriheten och tryckfriheten som ändå är ganska olika. Det är inte ett hot att medierna har det jobbigt just nu. Alltså, friheten finns kvar och rättigheterna finns kvar. Det här, man måste hålla det här rättighetsperspektivet, tror jag. För att, då kommer man in på det som Ola talade om. Att det är klart att när vi inte har ett självreglerande system som omfattar alla och som alla är beredda att omfatta, då måste till slut lagstiftningen gå in. Det är liksom det som blir det verkliga dilemmat, och precis som du sa, ett kommunicerande kärl. Och då måste man ju tänka då på de som drabbas av att man publicerar saker på nätet som grovt kränker deras integritet. Där kan ju inte PON hjälpa till. Så hur ska man då göra? Det är min direkta fråga till dig. För det här tycker jag liksom, då är vi inne på det som är just hotet mot rättigheten som tryckfrihet och yttrandefrihet. Ja. Ja, vi kan ta Ola direkt svar på det. Ja, alltså det finns inte något svar som ryms inom självreglering för det. Alltså, blir man
så att säga kränkt av en sajt som befinner sig inom vårt system, så kan vi naturligtvis fälla dem för det och ta en diskussion om de etiska frågeställningar det handlar om. Men de som inte vill vara med och som står utanför, de är ju inte nåbara för den typen av verksamhet som vi bedriver. Och jag menar, då får man väl diskutera om det till exempel är lagstiftning eller om man ska bara låta det vara. Mm. Är du nöjd med det svaret? Du kan våga lite mer. Okej. Ta micken. Vad tycker du själv här? För att det är ju trots allt så att det här är det som är den verkligt brännande frågan. Va? Man kan ju komma undan och säga så här, ja, vi gör ingenting. Visst, men det är ju ett stort pris att betala för dem som... Men du säger att det är två världen som står mot varandra. Va? Journalister behåller en frihet som de kanske ändå inte utnyttjar. För det är ju det som är grejen här, man ska ju inte göra de här sakerna. Och sen så samtidigt är det människor som drabbas för att vi är enormt rädda att inskränka någonting som har blivit ett stort problem. Det handlar ju om räckvidden idag. Det här är ju ett nytt problem. Vi hade inte det här problemet när de som inte var anslutna kunde ge ut liksom ett fanzine. Va? Det var på den nivån. Ja, ja, Björn, Jeanette. Ja, ja. Måla besvara kan först svara. Så får du göra det. Ja, nej, jag har egentligen ingenting att lägga till där. Så för att jag tror ju att om problemen blir så stora på den icke-reglerade delen av nätet att det inte går att hantera, och så är det till stora delar redan idag, det vet ju alla som är där ute, så kanske det är så att man måste söka lagliga vägar. Och då blir ju trixet naturligtvis att försöka göra det utan att det drabbar av de medier som väljer att agera inom tryckfrihetsförordningens sfär eller yttrandefrihetsgrundlagens sfär. Ja. Jeanette och Björn? Ja. Jag kan våga lite mer än Ola eftersom jag har suttit i näthatsutredningen nu. Jag sitter i mediegrundlagskommittén. Det är som jag sa, det är oerhört svårt med den här balansen. Vad gör man åt de som drabbas genom de som säger men jag har ju yttrandefrihet att skriva vad jag vill på nätet? Och yttrandefrihet för de personerna, det är ju att yttra sig precis hur som helst och när som helst och väldigt, väldigt hotfullt. Vi har ett bra rättsfall när det gäller det, Irena Pussar, som skrev en krönika i Nyheterna 24 och blev allvarligt hotad med att hon skulle få kniven uppkört i ni vet alla vad, och man kunde inte fälla de kommentarerna för att lagstiftningen räcker inte till. Räcker det med det självreglerande systemet då? Nej, det gör det ju självklart inte. Och där har ju näthatsutredningen lagt ett förslag som heter olaga integritetsintrång, som då ska ligga i brottsbalken och inte i den grundlagsskyddande lagstiftningen. Där är det ju dock väldigt viktigt att hitta den här balansen så att det inte faller över. Och där finns det ju alltid den här risken, och det är därför vi blir väldigt bekymrade när de lagförslagen kommer. Men jag ställer mig bakom att det behövs i brottsbalken, men vi måste hitta balansen. Björn? Och där har ju Jeanette och jag något olika uppfattning då, utan att gå in på det tekniska i det där lagförslaget som kom från Gudrun Antemar. Så är det ju så att vi har ju lagar idag, vi ska inte glömma det, att vi har ju faktiskt lagar idag som förbjuder det värsta. Förtal och hets mot folkgrupp. Sen en annan sak att det kan vara svårt för polisen att hitta den som har skrivit anonymt på en server som ligger någonstans långt borta. Jag tror att idén, det finns ju också, jag är ju ordförande i pressens samarbetsnämnd också automatiskt i och med att jag är ordförande i publicistklubben, så att på sätt och vis Olas huvudman. Det här är en diskussion vi kontinuerligt har, och det finns också ett arbete med att göra om hela det pressetiska systemet till ett medieetiskt system, så att Ola då skulle heta medieombudsman istället för. Och sen, vi har två vågskålar. Om Avpixlat vill ansluta sig till Olas system, vilket de kan göra om de vill. Vill vi då att de ska vara med, får de en legitimitet då som vi inte tycker att de ska ha? Eller tycker vi att det är bra att de ansluter sig, att de vill liksom bli snällare rasister liksom på något sätt? Tycker vi att det är bra? Och jag lutar ju åt att det är ju fler som vill ansluta sig till ett gott system och försöka, eller gå med på att betala böter om man bryter mot reglerna, ju bättre är det. Och Ola nämnde Nyheter idag som är Jean Fricks sajt, och han är ju ansluten till systemet, en av de här alternativsajterna, så att säga. Att jag tycker att ju fler av de här som vill ansluta sig, ju bättre är det, tycker jag. Vi har två frågor till. Kvinna här framme i beige kavaj. Hej. Jag funderar lite grann. En framtidsscenario är att den digitala världen
är ju inte begränsat i Sverige, utan den är liksom begränsad runt om i världen. Och i EU nu så arbetar man med den inre digitala agendan hur man ska öppna upp det här. Och då tänker jag just när det gäller journalistik också, därför att mycket av det försiggår sig på nätet och runt om. Och det gör ju egentligen på ett sätt att marknaden för även den svenska journalistiken breddas, inte bara tillhöra Sverige utan tillhöra EU och resten av världen på ett helt annat sätt. Och den svenska journalistik har ju fortfarande väldigt stor trovärdighet utomlands för att vara bra, som det, och det ska man vara medveten om. Men jag funderar på ett framtida scenario där vår journalistiska marknad blir mycket större, men också då där tryckfrihets- och yttrandefrihetslagarna kanske mellan länderna är lite olika. Hur man då liksom skyddar och diskuterar det här rakt över, för det kommer bli mycket mer komplext, alltså hur man hanterar det. Och sen håller jag med om, alltså, vi har lagstiftning mot oss som är kränkande för yttrandefrihet, var gränserna går, utan det är ju själva hanteringen av det här, hur man ska nå det som är svårare. Det är ju inte lagstiftningen i sig på vad som är brott eller inte. Den är ju ganska tydlig. Och polisen prioriterar det allt högre också, hörde vi på ett seminarium igår. Hade du någon specifik fråga till någon specifik person? Nej. Ja. Då har vi en man där nere i vit t-shirt. Hej, Kristoffer Lidén. Jag har bara en kort fråga. Hade den här situationen, eller det vi är idag, hade det gått att förutse? Hade man kunnat förutse att vi skulle hamna där vi är idag? Du menar med hoten mot yttrandefriheten eller med hatsajterna, eller vilken av situationerna, eller hela situationen? Ja, för vi har ju någon sorts problem idag, antar jag. Ja, men problemet... Men jag tycker att det var en jättebra fråga. Vi kanske faktiskt ska köra det som alla kan svara på det. Hade vi kunnat förutse det här? Nej, jag tror faktiskt inte det, för att det är omöjligt att se in i framtiden. Rent generellt är det det. Det beror på vilket tidsperspektiv man väljer, såklart. Men jag tror att, alltså, det som driver mycket av de här förändringarna är ju liksom digitalisering, globalisering och polarisering. Och vilka vägar det skulle gå, jag hade inte kunnat förutsäga det i vart fall. För det är lite grann effekten av det som vi skördar just nu. Martin? Nej, men jag håller med. Jag tror att det är nog lätt att liksom skylla, det brukar jag göra ibland, men och säga att så här, nej, men det här det är liksom allt, det är mediechefernas eget fel, de har varit nostalgiska, och om vi nu pratar digitalisering till exempel, men det, precis som Björn säger, det här liksom digitaliseringen har ju krossat och pulveriserat vår roll, vår affärsmodell, vår bransch, våra liv har de inte krossat, men de har i alla fall radikalt förändrat dem. Så att det har nog varit, jag tror att man är lite väl hård och säga att liksom det är bara deras fel. Alltså systemskiftet tycker jag att vi kunde förutse. För det är där vi står, och vi har gjort det i många år nu. Men snabbheten hade vi inte kunnat förutse. Att det har gått så snabbt med digitaliseringen. Och att man har släppt vissa traditionella produkter i den fart som man har gjort. Det tror jag har varit väldigt svårt att förutse. Ska vi då prata förändringar när det gäller hot mot tryck- och yttrandefriheten, så måste vi komma ihåg att vi har haft den i 250 år. Man har försökt ta bort ansvarig utgivarsystemet några gånger under denna resan. Man har inte lyckats i dåtid, man kommer inte lyckas i nutid, och jag är helt hundra på att man inte lyckas framåt heller. Men vi kommer till att se förändringar, så är det. Ola, hade man kunnat förutse, du får också ta in lite grann om lösningen om du vill. Men om man... Ja, jag menar att man, i ett visst läge, alltså när man insåg det som Björn talade om tidigare, det vill säga att nu kan alla vara publicister, det är inte förbehållet de som har skaffat sig ansvarig utgivarskap och utgivningsbevis, utan alla kan. I det ögonblicket var det naturligtvis massor av människor som började fundera över vad i all sin dag kan det här leda till? Och att man också kunde få kanske en skuggbild i alla fall av det som sen kom att hända. Men det betyder inte alls samma sak som att han har förmåga att agera och förändra riktningen på det som kommer att ske. Vad det gäller tidningsbranschen så var det ju så här, eller jag kanske inte delar så fortfarande, att affärsmodellen med pappersannonser och kombinationen med prenumerationsintäkter var den totalt dominerande intäkten. Och då fanns det egentligen inte någon riktig drivkraft eller möjlighet att förändra sig, även om man såg att vi var på väg in i en ny situation.
Ja, vi kunde förutse vad som hände. Jag håller inte med heller om att det har gått fortare än vad vi trott. Det har gått långsammare än vi trott. Och det var då när vi startade internet på Sveriges Radio. Det var ju inte, efter ingen brydde sig så mycket om det där, så var vi några, det var två killar från P3 och så var det jag. Det var internet på Sveriges Radio. Och vi var ju inne i det här, så vi såg de här chattgrupperna där folk skrev de här grejerna. Det fanns då också. Och har ni glömt det här på 90-talet? Det var ju så, här finns bombrecept, här finns barnporr, vi måste stänga av det här får vi inte släppa löst, det här yttrandefrihet är farligt, folk kan skriva. Jag kommer ihåg att vi hade diskussioner på Sveriges Radio, ska vi ha en chatt? Ja, men tänk om folk skriver att nazism är bra, vi kan inte ha chatt liksom och sådär, va? Så den här diskussionen har funnits hela tiden. Sen har vi glömt att det fanns en backlash där med IT-bubblan som sprack och allting, så att det har gått med sin vissa långsamhet det här, men Det går så småningom. Någon har förutsett att den sista papperstidningen ska lämnas till återvinningen 2043 i april. Några har sagt att det går fortare. Jag tror faktiskt att det kommer att finnas människor som tycker om att läsa saker på papper även efter. Även om det kommer att komma innovationer som gör att vi tar del av journalistik på andra sätt i högre grad. Men papper kommer nog att finnas kvar. Vi har egentligen inte tid. Även men efter 2043. Vi kan sno med några minuter om ni har en kort liten mening om hur vi ska möta de här problemen eller hur det kommer att bli i framtiden. Eftersom nu alla har förberett det här väldigt väl. Nej, men jag tror att eftersom vi lever i ett så extremt medialiserat samhälle, så tror jag att frågor om medier, yttrandefrihet, demokrati måste in mycket, mycket tidigare i livet hos människor. I det ögonblick man möter en läsplatta, det gör man när man är 2 år, så borde ens utbildning i de här frågorna påbörjas. Det är mitt bidrag. Ja, men det tror jag också, som jag sa tidigare, att liksom fortsätta att, eller kanske börja snarare att liksom hamra in det här budskapet och liksom varför vi ska ha ansvarsfulla medier. Jag tycker inte att vi ska liksom vika en tum. Det finns ju liksom ledarskribenter nu som tycker att vi ska luckra upp pressetiken, och det är väl möjligt att det måste reformeras på något sätt, men jag tycker inte att man ska vika en tum där, alltså. I alla fall inte åt det hållet. Och, nej, men fortsätta att utbilda och berätta varför vi finns liksom. Ja, jag kan ju bara hålla med Björn och Martin, och dessutom måste jag hävda det här igen. Sluta prata svårigheter hela tiden. Lyft fram möjligheterna, och det är fantastiskt att så många kan ta del av kunskap idag som faktiskt inte gick tidigare. Så det finns bara positivt framåt. Ja, självsanering, som ju då i mitt område har, är jag helt övertygad om en framtid, och det viktigaste skälet är att man inte med lag kan reglera allt det som behöver regleras, och därför behöver man stimulera ansvarstagande även i fortsättning hos de som är publicister. Och då kanske man inte ska stirra sig blind på att det finns avpixlat och fria tider och vad de nu heter, utan man kanske ska istället fundera över hur ska vi dra in alla de operatörer eller aktörer på nätet som faktiskt är ute i goda ärenden. Ja, för att börja där, slutade jag börja. Alltså, för att mota den här perfekta stormen eller segla undan från den, att om jag fick önska lite större andel publicistiskt tänk i mediehusen. Att vi tydligt från organisationer och från journalistkollektivet markerar mot alla inskränkningar mot yttrandefriheten. Att vi faktiskt står upp för journalister som kastas i fängelse i Turkiet och markerar att den här kommer närmare oss. Och att EU heller inte kröker rygg när Erdogan låser in journalister som skriver illa om honom. Och också att vi är vaksamma och faktiskt knyter näven och säger det här är inte heller acceptabelt när staten i de här små, små stegen täpper igen öppenheten och de här lagarna. Och Jeanette och jag har lite olika uppfattningar om Gudrun Antemans förslag, men att vara lite vaksam i alla fall när det kommer lagar som med goda intentioner motverkar hat, men i alla fall, vad kan de det få för effekter? Med mediegrundlagskommittén. Vad kommer de att få för effekter? Mm. Staten är inte alltid god i alla meningar. Man ska ha en grundsyn som journalist. Absolut. Att staten skulle kunna vara ond, och vi ska ha en grundlag som bygger på det. Tack så hemskt mycket. Tack.